allesammans och välkomna till kökets middag. Idag så ska jag bjuda på en riktig svensk klassiker som jag tycker är så underbart god. Och det är nämligen torskrygg som jag kommer att servera med vitvinsås. Och den kommer jag spicea upp lite extra med forellrom och med lite gräslök. Och till det en smörstek spetskål. Visst låter det helt fantastiskt. Och det bästa är, det här är inget svårt att göra och jag kommer visa er varför det är så enkelt. Jag börjar med själva såsen och den behöver reducera lite så det sätter jag på först. Grädden, den ska reducera ner till halva mängden för då får man ännu mer koncentrerad gräddsmak. Och i den andra kastrullen så ska jag snabbt bara steka lite schalottenlök tillsammans med timjan. Det får absolut inte ta färg. För sen så ska jag också hälla i vin och fiskbuljong i det och så får det reducera ner till hälften. Silas av och blandas då med den nedkokta grädden och där är själva grunden till den fantastiska vinsåsen. För att få till en riktigt god vitvinsås så behöver både grädden och buljongen och vinet reducera för att de smakerna behöver liksom koncentreras mer för att det ska bli en riktigt, riktigt god sås. Men det fina med vitvinsåsen, man ska inte vara rädd för att göra vitvinsås för det är liksom ingenting som kan skära sig eller misslyckas egentligen. Det enda man behöver tänka på är att inte ha för hög värme på grädden så att den bränns, för det vill vi inte. Och sen så när det har reducerat så ska man ju bara blanda ihop alltihopa och det blir supersmarrigt. Sen när såsen har kokat ihop så kommer jag smaksätta den med lite forellrom, lite finhackad gräslök och crème fraîche. Och crème fraîchen är ju för att det tillsätter lite extra syra i såsen. För märk väl, jag har ingen citron här idag. Och till det här så ska jag servera den supergoda spetskålen. Det är en av mina absoluta favoritkålsorter. Och den kommer jag bara steka i lite smör, lite salt och peppar på. Och så kommer jag också snabbt vända ner lite sockerärtor som får liksom bara precis bli lite uppvärmda i det varma smöret sen. Men det är inte riktigt än vi ska göra det, utan först ska det här få reducera och så hackar jag lite gräslök så länge. I formen här har jag 4 bitar torsk som jag har saltat lite lätt och så kommer jag bara lägga på en liten klick smör på varje. På en plastfilm, in i ugnen. 100 grader, absolut max 100 grader får man ha det där för plastfilmens skull. Och sen så ska då fisken få ånga där inne i ungefär en så där 15 minuter. Lite mer kanske beroende på effekten på din ugn. Och sen är den klar att serveras tillsammans med de andra goda tillbehören. Kålen, den ska ju helt enkelt bli brynt här i smöret. Det är ju det som är det härliga och goda. Så den kommer få en brynt, vacker yta. Och så kommer den bli spänstig inuti. Inte helt mjuk, för det är inte en sån sorts kål idag. Och sen när det här börjar bli klart så ska jag bara vända ner sockerärtorna snabbt. Så att de också får hänga med i den här härliga smakerna. Och sen så kommer jag att sätta samman såsen. För nu har det reducerat färdigt så att det är redo att bli ett tillsammans. Middagen är serverad och det här är ett riktigt, riktigt toppenrecept. Det kan jag lova er. Så spring in till köket.se, leta upp min torsk där och laga den ikväll. Jag önskar er en fantastisk dag. Hejdå!